Tja, jag kunde vara som Just Cause 3. Idag hänger vi nere vid någonstans, jag vet inte, Petra. Vi är på typ gamla. Normalt brukar vi hänga här uppe i nya farliga områden. Idag är vi tillbaka på Petra nere här i Korda Drakon. Det vi ska göra, vi ska fortsätta med operation ketchup. Tomatketchup håller vi på med som senast. Operation tomatketchup som gäller. Och det är att vi ska ha vår båt, snabbbåten spelet. Få hem den gamla bettan till vår bas. Och det är inte så jättelätt liksom. Vi behöver först uppgradera våra tethers. Genom att så nu har vi nu liksom, det här är vår tether. Vi kan lägga fram en sån här och sen en till, och sen ska vi dra dem och typ dra ihop saker. Vi behöver ha det också, vi kan dra ut tre. Ni ser, när vi lägger ut en till så bara försvinner den gamla. Så vi behöver, så vi kan lägga ut sex sån här. Och för att göra det så behöver vi köra sån här stockpile scramble. Och det är typ när man ska åka ut och samla skräp typ och lägga det i någon container, och sen så ska jag spränga det någonting bavarium sån här. Så kolla här, så här ser det ut. Då ska man ta det med bilen och sen droppa det i den här lilla container typ. Och sen förhoppningsvis klara det. Vi får tre veta. Vi får fem stycken gears vi kommer på första plats och får 30 000. Så det är vi ute efter alltså. 30 000. Vi behöver ha, jag är inte helt säker hur många såna här stjärnor vi behöver för att uppgradera till sex stycken remmar. Men vi får göra det bästa. Jag har aldrig kört det här förut, så vi får se hur det går liksom. Har vi ens någon här i bilen? Okej. Okay. Här är första. Okej. Okay. Då har vi kommit en liten bit. Så det här är någon sorts magnet, eller? 1,29, vi har inte mycket tid på oss direkt, alltså. Hur funkar den här? Att dra den här? Är den... Är jag helt efter, eller hur funkar det här? Hur liksom... Jag är inte helt säker på hur det funkar, gör vi fel? Alltså, inte den här magnetisk, inte den här kula magnetisk. Det är inte det som är själva grejen. Den lyser rött, den kanske ska lysa grönt. Hur får man lysa grönt då? Men nu ser vi bara en kul efter oss. Det här var ju jättetråkigt. Jag tror den har antingen den buggat ur, eller så är jag som dålig. Kolla, om man puttar ner sån här så får man ju... Där får vi poäng, eller? När de kommer ner. Ja, okay, där fick vi 100 poäng. Men det jag inte fattar hur vi får... För jag antar att man ska göra, man ska säga det. Får kulorna följa efter den? Varför är det någonting som visar weapons? Ja, jättelost hörni. Det här går ju inte alls som det ska. Jag tror den här gula saken ska säga, vår magnet vi har där bak, jag tror den ska fästa sig i saker. Och sen så ska vi dra med dem, alltså så här magnet liksom. Men ja, men det här går ju inte jättebra för att vara helt ärlig alltså. Varför funkar det inte? Är det jag som är dum eller är det spel som har buggat? Jag har aldrig kört det här förut, så jag har ingen aning. Men jag antar att det var som man ska göra. Det verkar inte som den... Kolla, vi måste ju sätta fast den här saken. Vänta, vi droppar den där. Vänta, två, okej, okay, ja, det där var ju helt värdelöst. Det där gick ju helt åt skogen. Var det buggade ur, vad hände? 100 bevarade i alla fall. Okej, okay. Det där gick inte jättebra. Gather as much, kolla, här, där har de den magnetiska. Den typ drar upp, den är ju magnetisk. Patterned bevarium attractor. Okej, okay. Och hur funkar det? Blank stegor tvär. Jag vet inte hur det ska gå. Det var ju jättesvårt. Vi testar ifall vi... man kanske inte ska fästa den här saken i bilen, utan kanske gör det automatiskt. Vi testar, hoppar in i den här bilen då. Utan... Eller det står attach. Okej, okay, så vi måste fästa fast den här då. Så hoppar upp på bilen. Sätter den där. Så. Nu är den klar va? Funkar den nu? Den lyser fortfarande rött. Nej. Den funkar fortfarande inte. Det är fortfarande en sån här stenkula. Jag fattar inte. Eller? Nej, den där sitter fast va? Den där sitter fast i den, eller? Alltså vi bara tänkte, det här funkar ju jättedåligt. Nej, det funkar inte. Jag fattar inte. Vad är det jag gör för fel? Alltså den är inte magnetisk. Nu är den magnetisk. Hur blev den magnetisk? Nu är den magnetisk igen. Hur blev den det? Jag vet inte, men nu funkar. Nu har vi missat en halv minut då. Kan vi döda oss själva? Sådär, okej. Okay. Vi startar om den här rackaren. Okej, okay, där fick vi noll. Jag tror man ska trycka på tether-knappen igen för att få den magnetisk. Jag tror det var så man gjorde. Jag testar hoppas det funkar. Okej, okay, vi testar igen. Nu är jag aktad. Det tog bara 17 år. 17 år senare. Året är 2038 liksom. Och vi bara egentligen kan vi. Det känns bra. Okej. Okay. Aliens går på jorden också.
Han fälls ner från, vilket år var det? 2017 någonting. Okej, okay, nu funkar det. Man ska trycka in LB alltså. Jättekonstigt att de inte såg att de var tvungna hitta det själv liksom. Ah, ja. Just Cause, bra spel. Ibland lite skumt på att förklara, känner man. Okej, okay, nu har de här rackarna. Ska vi droppa dem sådär då? Okej, okay. Åh, kolla nu, fick vi massa. Åh, nästan två käglor, eller två stjärnor. Funkar att dra den sådär, eller måste vi tänka på hur vi släpar den, eller ska vi bara typ ta på så mycket sånt här som vi bara kan? Det är frågan. Oj, där missade vi. Ska in här då. Jag vet inte om man får köra utanför, man kan köra utanför verkligen. Kan vi köra här? Ja, det kan man. Bara så att det inte så åker utanför en bounce eller någonting, bara blir kickade. Det vore jobbigt. Men inte jättemycket, vi tappade många. Så det, vi tappade jättemånga. Varför tappar vi så många? Ja, vi åker tillbaka och hämtar upp den då. Okej, jag fick mig inte bara varm. Två stjärnor nu. En minut på oss. Inte jättemycket tid alltså. Vi tålar med tid. Vi behöver samla på oss mer. Okej, kom igen. Vi får hoppas att få upp dem här. På med alla dem. Har vi alla bakom oss? Kör lite långsamt så vi får upp alla. Okej, nice. Jag tror vi har alla. Då droppar vi dem. Och så går vi hämta nya. Vart har vi nya då? Här kan man se runt om. Tre stjärnor. Ja, tre stjärnor har vi. Tre och jättelite på fjärde. Alltså inte jättebra, en minut kvar dock. Så att jag menar, okej, okay. Vi får bara ta det, åh, här var det stenar. De här stenar man har. Kom igen, bavariumstenar. Åh, här får vi stenar. Alltså det här är ju askul ju. Åh nej, det är någon som skjuter på oss, hallå, sluta muckas. Nej, vad tråkigt att de ska muckas. Låt mig vara, låt mig ta ett bavarium i fred. Det gör det. Okej, okay. Jag hoppas den inte öppnas. Alltså den öppnas inte när man åker på den. Det är bra som inte bara åker ner, det är så jobbigt. Vi har någon snubbe som, åh, vi har nästan fyra stjärnor. Bra, en minut kvar fortfarande. Han bara, går ju fett bra faktiskt. Okej, okay. Vi ska kolla hur många stjärnor sen vi behöver för att ta uppgraderingen liksom. Det vore ju kul att få fem stjärnor på den här, hörni. Det vore riktigt roligt första gången vi kör alltså. Jag tror inte de här fina är jätte. Oj, åh, kolla, man tappar ju sina stenar jättelätt. Det är därför jag tappar så mycket, jag håller på att köra in allting och tappar dem. Okej, okay, kolla här, vi tappade alla stenar vi hade. Så vi måste verkligen se till att inte så här köra galna YOLO-svängar som vi har gjort. Utan ta lite mer försiktigt. Tappade vi, vi tappade några där, vi åker tillbaka samtal med. Okej, okay, vi behöver lite mer tid så vi tar en liten runda runt här och plockar upp alla som har tappat. Har vi någon, jag ser inte mycket med kameran, lite jobbig kamera. Okej, okay, där. Och sen så tar de här och ner med dem, okej, okay. Kommer. Nej, så fick vi lite till. Okej, okay, hur mycket har vi stjärnan med nu? Okej, okay, vi saknar fortfarande det. 30 sekunder på oss, lite brådis nu. Nu får vi skynda oss. Kan vi få de här? Nice. Ja, här finns det mer som vi kan hämta. Så här stenspån som. Nej, kom igen, käglan. In med vår lilla bowlingklot liknande sak. Magnetsaken, okej, nice. Här var det sten också. Nu har vi bra. Åh, 10 sekunder, 10 sekunder. 10 sekunder. Vi behöver mer tid, vi behöver mer tid. Kom igen, ner med dem, 5. Ner med dem. Okej, okay, ja. Vi fick den, vi fick den, nej vad glad jag blir. Vi fick den, vi tog den, 5 stjärnor första försöket. Det är bra grejer, den där första försöket gillades inte. Det var ju, fattade man gör det. De sa ju aldrig, så vitt jag vet, och sa de inte att man ska trycka på den här LB eller L1 för att få igång det liksom. Det är bara så här, tvungen att räkna ut själv liksom. Så det var lite taskigt. Men vi lyckades. Nice, okej, okay, 5 stjärnor. Bra grejer, då ska vi kolla hur många mer vi behöver. Så när vi behöver klara. More quality Bavarium, nice, 32 000. Åh, oh, vi fick, nu har vi ju 2 gånger tethers, okej, okay. En more gear för att ta tether strength 1 alltså. Okej, okay, bra, exit. Loppar vi ut den här bilden. New mod unlock, press to view. Okej, okay, så vi har alltså den här. Och vi behöver 5 gears till för att ha 6 sådana. Okej, okay, då behöver vi. Så vi behöver 10 gears till alltså. 10 gears till behöver vi. Och det finns 20 att hämta. Det finns 4 sådana uppdrag antar jag då. Har vi några fler? De ser ut som en sån här liten, på kartan så finns det en liten, en sån här rackarvajsare. Ser ni några fler? Jag vet inte om man kan sortera efter såna. Jag misstänker att det finns en per provins liksom, eller en per liksom kartsektion. Så det skulle betyda att det borde finnas en här på första ön. Ser ni någon här? Jag är lite blind känner jag. Här är den. Seaport Scramble. Fast travel free from this province. Och vi åker hit gratis. Soft. Man kan åka gratis hit.
Varför inte? Vi hade inga fast travel flights, men vi kunde åka redan. Nice. Okej. Hijack. Emergency vehicles can't be hijacked until the passengers take a hike. Jaha, just vad man måste slänga ut dem. Bara langa ut något jätteplan. Inte det snälla som man kan göra, för att vara helt ärlig. Men det går att göra. Och det är just cause. Så då känns det som man borde göra det. Okej, då kör vi här. En till sån här seaport. De är roliga. De är lite svåra, men roliga. Vi kan välja bil. Okej, vi har typ inga andra bilar. Man kan vilken bil som man vill, eller? Oj. Ja. Eller? Det här är en dum idé, mina vänner. Det här kanske är skitdum, men jag är ingen aning. Jag har en Formel 1-bil i alla fall. YOLO. Det är bara att hoppas på det bästa. Vi har en Formel 1-bil på riktigt. Jag skojar inte. Oj, den där missade jag. Okej, nu måste vi få bort. Vi måste få bort den där. Den gamla. Sådär. Okej, nej just, vi måste få bort en till för att vi kan ha tre nu. Sådär, okej. Nu sitter alla fast på den här. Let's go. Jag vet inte ifall det är en dum idé jag har den här formen. Bilen, ja det är det. Den kan inte släpa den. Eller? Nej. Eller nej, den sitter fast, eller vad som har hänt? Hörni, mina, vi gör det igen. Jag missade den första grejen, var därför jag förstörde. Jag vet inte, vi såg att bilen satt fast. Jag tror antingen så att den är för tung för att släpa på den. Eller så var det som missade, för det såg ut som jag hade fast en sån här, en string i marken. Så att jag antar att bilen bara fast i marken, bara såhär drogs liksom. För det som är jobbigt, att jag försöker såhär ta bort mina hooks. Det står såhär, håll in B för att ta bort sina hooks för att släppa dem. Men det funkar inte med Xbox-kontroll, utan den vill inte släppa dem. Så man måste verkligen lägga ut nya liksom. Vi får se, funkar här då? Ja, men det funkar. Okej, så den pallar att bära. Det är bara att vi fastnade måste gjort. Okej, det var svårt att bära Nitro. Den är mycket svårare, men det går. Det går alltså, så vi testar ifall det är bra med Formel 1-bil. Oj, gud, då tappar vi, alltså vi tappat alla våra stenar. Stenar, kom tillbaks! Det är säkert någon som stör på sig kallar för stenar, det är Bavarium liksom. Men, ni fattar. Det är bara omagnade stenar nu liksom. Det är Diamond Ores vi letar, det är Minecraft som vi kör. Okej, kan vi... Oj, där hade de... Har du sett kvalitet... Det här är kvalitets Bavarium, de här då. Är de mer värda antar jag? Det såg ut som... Det stod ju det innan som säger quality Bavarium. Vi testar att ta några sommar. Det där var inte meningen, men det funkar, eller? Jag hoppas inte våra stenar blir begravda nu. Diamond Doors, kom tillbaks! Okej, vi behöver mer tid. Vi tappade alla våra stenisar. Och vi fick med oss någon jäkla skrotgrej också. Ja. Okej, vart i hålet? Vart ska vi droppa dem? 30 sekunder. Aj, alltså vad är det vi bär på? Det är tungt. Nej, tappa inte. 28 sekunder, tappa inte stenarna. Det är jättetungt, vi måste droppa av det här snabbt. Vart i hålet? Nej, tappa inte. Ja, vi tappar några stenar. Vart är det vi ska? Jag har ingen aning. Åh, här. 13, vi har kommit in. Vi missade. Jag sprang runt och letade efter ställ... Ah, vi sitter fast. Det här kunde ju... Okej, nej, jag vet inte. Formel 1-bil var kul. Ifall det är så jättebra då, frågan. Jag är ju säkert bra, det bara jag som har kaffe. Jag letar ju sprang runt och letar stället liksom. Det jag undrar dock, är det värt att samla på sig de här stora blåa stenarna? De verkar ju coola liksom. Kanske kör med dem. För de är ju värda typ såhär tre... Eller jag vet inte vad de var värda. 3000? Jag har ingen aning. Det stod ju någonting innan vi fick såhär Bavarium, Rare Bavarium. Men typ såhär Quality Bavarium heter det va? Så jag antar att de är värda mer. Okej, vart har vi så här? Det är alltså gropen vi ska ner i. Okej, då vet vi. Då kör vi, vi hade jättemycket stenar på oss, jag såg det, det var helt galet. Okej, kicka igång den här då. Oj, här var det fest. Okej, 1.26, vi kommer hålla koll på tiden. Ja, vi missar en massa stenar där. Okej, och så tar vi en runda, vi pajar ner den här då. Alltså, man undviker att få med sig hela jäkla ställningen. Men det är ju lite svårt att inte få med sig hela ställningen, känner man. Okej, vi får nästa stenar med oss. Vi har två såhär kvalitetsbavarier som missade. Har vi mer om? Nej. Okej, vi har mer om och en ställning. Härligt, bra grejer. Åkta för explosiva tunnorna. Är de ett problem? Är de bara så här design eller kommer de typ förstöra något och sprängas för oss? Jag är inte helt säker på att... Nej, oh my... Men vår bil! Nej! Hallå? Bara en sak att göra, hörni. Kul! Cool. Explosiva tunnor håller sig borta från dem, alltså. Då vet vi.
nu börjar det samlas en hel hög med blåa bavariumrackare, alltså. Såna här starka. Okej, okay, vi testar ta dem här. Vi kollar hur mycket vi får för det här. Det här är många så här ljusblå bavariums. Vi kollar hur det går. Okej, vi redan släppa dem? Nej, inte än. Nu kan vi släppa. Okej, kommer de där rulla i nu va? Åh, quality bara, oh jäklar! Kvalle bavarium var ju bra grejer, hörni. Kvalle bavarium är man ute efter. Okej, då vet vi kvalle bavarium, mycket fint. Mocka fett med kvalle bavarium. Här har vi bara två sådana bitar då. Jag känner att vi ska åka in i den här stenfabriksrackaboysen här. Alltså, här var grejer, hörni. Okej, här var ju fett med, åh, ni är nu för fina som jag oss. Här var ju fett med fiender, stenar och sånt. Okej. Jag undrar för måste alltså vara rädda för fienderna så jättemycket. Nej, nej, de förstör ju stenarna, det är det de gör. De skadar inte men de förstör ju stenarna. Jobbigt, det sög ju hårt. Så man får lite rädd för dem alltså. Okej, okay, med bavarium. Tre stjärnor, en och landet kvar. Bra grejer ju. Ser bra ut. Okej, okay, vi får fort bara rulla in bavarium alltså. Akta oss för de här stenarna här. Nu har vi lite kvalle bavarium här, men vi tar den nästa runda, okej? Okay? Vi åker in och tar dem här nu. Nej, bilen! De förstör! Bilen! Oj, vi är en sten. Vi har blivit en sten. Vart är vi någonstans? Någonstans här under ligger vi. Vad har hänt med oss, hörni? Alla de håller på att förstöra för mig. Vad taskigt. Nej, inte putta ner mig, inte putta ner mig. Funkar det här, alltså? Tveksamt. Okej. Okay. Okej. Okay. Alltså, de är jättejobbiga med bilarna. Stör mig på dem. Okej, okay, hur går det? Har vi den här rackaren? Vi har den, det är inte mycket, det är bara det är så här halvbra bavarium, det är inte kvalle bavarium, men funkar det? Kommer den rulla in? Jag tror det va? Hur mycket har vi? Fyra... Fem stjärnor, vi har fem stjärnor och 40 sekunder kvar! Bra grejer hörni, jäkligt bra grejer! Okej, okay, då kan vi åka runt och bara ta lite extra bavarium, bara varför inte? Så vi fått en rackaren, bra alltså. Mocka fint. Behöver vi ens ha mer bara, men jag vet inte, vi har ju redan fem stjärnor så det är bara så styla och ta med liksom, men... Åh, kommer den bilen köra i vattnet? Nästan. Kan vi slänga några stenar på dem? Typ. De är roliga de här challenges. De är riktigt roliga. Vi behöver hitta en till bara vi. Så vi behöver leta upp vart den tredje. Jag kan ju googla också kan jag göra för att hitta den. Eller får vi hitta någon stad där den är. Jag är inte helt säker på vart den kan vara så. Kan jag ta och droppa ner dem där bara, varför inte liksom. Hinner de droppas ner då? Ja, men lite halvt alltså. Okej, okay, så man får 250 för kvalle bavarium och 100 för manis såg det ut som. Jag tror det var så. Så det är bra ju. Det är bra. 5000 kvalle bavarium, 18000 manis bara. Bra. 3 gånger tethers, nice. Bra grejer. Åh, tether strength 1 gear mode unlocked. Så 5 till för att få tether strength 2. Jag vet inte för vi verkligen behöver den. Men det känns soft att ha liksom, okej? Okay? Så där är den och där är den. Så tar det 5 till. Om det står längst av det här, 10 out of 20. All dual tethers can withstand even more strain and produce more force. Vad är en dual tethers? Det är en sån här racker. Så det är bara att det är starkare. Det kanske är bra för att vi ska lyfta en jäkla båt liksom över... Vad heter det? För att vi ska lyfta en båt över halva kartan. Så känns det som det är bra vi maxar vår gubbe, okej. Okay. Så vi kollar på kartan för att hitta den andra tredje. Jag vet inte vart den kan vara, alltså. Jag tror det är så att det är typ en per provins liksom. Eller en per så här, område, distrikt om man säger. Jag får en känsla att det är så. Så i så fall skulle det vara här uppe den skulle vara. Och vi har knappt utforskat något på den här kartan. Så att det känns ju svårt att hitta den. Jag tror nog det är Google som får hjälpa oss. Jag tror det är Google som får hjälpa oss, mina vänner. Här ser det tomt ut i alla fall. Där har vi massa olika race och grejer. Där har vi en sån här frenzy. Har vi någonting i regn? Nej. Och inget här va? Nej, det är bilrace. Nej, det är så tidigare, jag kan inte hitta. Vi får kolla sen, jag kanske missat den totalt. I så fall ska du lämna en kommentar under det snälla. Annars, får man hålla den här bollen efter uppdraget färdigt? Kom inte att kan åka ut i freeman den här racken, det är nice. Det är nice grejer. Funkar den då? Funkar det bara att ta den bilen typ? Nej, det verkar inte så. Jag drog den lite, oh jäklar, jag drog den lite snabbt där. Wow, vad svårt det är att köra med den åker snabbt. Nice, kan vi hoppa över den? Wee. Jag undrar också om det finns att slunga runt så här och sen hoppar man samtidigt som det ska dra den iväg. Så då är det coolt om man kan få sådär coola flicks. Åh jäklar vad vi körde av den där bilen. Åh, vad händer? jag tror vår tether fastnade lite med den händer. Aj då. Ja, det finns risk att vi tappar den också. Ouch. Det var en fin tether med sig var alltså. Nu svider bensinstationen. Det var ett nice avsnitt. Vad kul att köra med racen alltså. Varför det...
Och jag överlevde. Det här var inte den jävla planen, men jag klagade inte. Vad konstigt. Hur kunde vi överleva där? Just Cause trevna vänner, vi åker runt och bär på någon gigantisk magnetisk kula och plockar diamond doors liksom, så att man vet inte. Jag får ta allt för avsnitt dock. För att kolla lite fler videos kan du trycka uppe till höger, högradet, så finns det en spel som massa rekommenderade videos, gaming videos, IR videos, allt möjligt. Så du kan kolla in. Fjärna tryck och like-tap också, titta om det här avsnittet. Hur kör, ha det fett bra, så ses nästa avsnitt. Just Cause 3.